Vad glad jag blir. Och jag försöker hålla med Ofka, men så gentleman som Marcus är, han fortsatte och drog mig tillbaka framför kameran. Så vi hade superkul medan vi preppade. Marcus hade någon ansiktsmask som ska få minska porerna. Han har varit sjuk, så jag kände det här kan vara något som piggar upp honom eftersom han älskar ansiktsvård lika mycket som jag. Så för den som är intresserad vad han använder AK Spotless-serier. Så vill bara få den ur vägen. Och L'Oreal men också använder han för den som är intresserad som sagt. Vi hade superkul medan maskarna verkar så förberedde jag mysen bestod av chips, godis och dip. Ja, du kan äta chips och godis fortfarande hålla fysiken. Så vi tog av ansiktsmaskarna. Sedan var det dags att kolla på serier med Lisa Vanderpump. Så mysigt igår kväll.